Bendiciones, hermanos. Gud välsigne er, mina bröder och systrar. Hoy el tema es un tema bastante complejo. Temat som jag har med mig idag är väldigt komplext. No es un tema que se hable muy abiertamente. Inget tema som man talar öppet kring. Y desde hace ya bastante tiempo he estado pensando en esto. Och sedan en tid tillbaka har jag tänkt mycket kring det här. Y en el día de hoy podía yo experimentar de que era el momento para poder dar este tema. Och idag kunde jag uppleva att det var dags att ge det här temat. Así que yo quisiera que pudiera estar atento para poder recibir Så jag vill att ni lyssnar noga och för att kunna ta emot. lo que Dios tenga para usted. Ta emot det Gud har för er. Así que vamos a orar al Señor. Så vi ska börja med att be till Herren. Padre, aquí tu pueblo, Fadern, vi är här ditt folk. aquí están tus hijos. Här är dina barn. Hoy pedimos, Señor, por todo pecado, Vi ber Herren för all synd. incluyendo los pecados de iniquidad, Även det synd, för all synd. Padre, trae revelación por medio del Espíritu Santo. För med dig, visa oss Herren genom den heliga anden. Para que podamos confesar nuestros pecados y el pecado de nuestras generaciones. För att vi ska kunna se den synden, våra synder från våra förfäder. Que el Espíritu Santo nos revele el pecado escondido en nuestros corazones. Låt den heliga anden visa den synden som är gömd i våra hjärtan. Ese pecado que está contra usted, Padre amado. Den synden som är mot dig Herren. Queremos servirte al 100%. Vi vill tjäna dig till 100%. Queremos ver tu gloriosa presencia. Vi vill se din underbara närvaro. Y queremos adueñarnos de nuestras bendiciones. Och vi vill ta ut av våra välsignelser. Yo y mis hermanos aquí presentes Jag och mina bröder och systrar här närvarande. creemos que tenemos algo para recibir. Vi tror att vi har något som vi kan ta emot. Dios ha tenido misericordia Gud har varit nådig. y todos podemos y conocemos lo que dice Juan 3:16. Och alla vi känner till det som står i Johannes evangeliet 3:16. Porque de tal manera amó Dios al mundo Till så älskade Gud världen. que dio a su Hijo unigénito para que todo aquel que en él creyera no se pierda, mas tenga vida eterna. Att han gav sin enda son för att alla som tror på honom inte ska gå förlorade utan ha evigt liv. Dios tiene mucha misericordia, Gud har stor nåd mot oss. pero también Dios quiere que nosotros podamos apropiarnos no solamente de su misericordia, Och han vill inte att bara vi tar utav hans nåd. sino que apropiarnos de cada promesa que Él nos ha dado. Utan även utav varje löfte som vi har fått utav honom. ¿Cuántos saben aquí que usted tiene promesas grandes? Hur många här känner till att ni har stora löften? ¿Cuántos creen que tienen promesas grandes? Hur många tror att de har de stora löften? La palabra así lo dice. Ordet säger det. Y cuando nosotros cambiamos de reino, Och när vi byter rike, cuando pasamos de las tinieblas a la luz admirable, när vi går från mörkret till ljuset, cuando dejamos esa vida de esclavitud, när vi lämnar det liv i fångenskap, es que podemos nosotros apropiarnos de las promesas de Dios. är det då vi kan ta till oss utav Guds löften. Romanos capítulo 10, versículos 9 y 10, I Romarbrevet 10, allí nos recuerda lo siguiente, där påminner om följande. de que si confesáremos con nuestra boca que Jesús es el Señor, Om vi bekänner med våran mun att Jesus Kristus är vår Herre, y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo. och att du tror i ditt hjärta att han varit uppstånden från de Confesar döda, con la boca så är du frälst. Du ska que bekänna Jesús med munnen es el Señor, att Gud är våran Herre, y creyeres en tu corazón. och du ska tro i ditt hjärta. ¿Cuántos creen con el corazón? Hur många tror med hjärtat? Porque una cosa es creer con la mente För det är en sak att tro med förståndet, y otra cosa es creer con el corazón, men det är något helt annat att tro med hjärtat. donde está envuelto todo su ser. Där allt ens jag är. El corazón es el centro de la persona. Hjärtat är centret. El corazón tiene mente. Hjärtat har ett förstånd. Esa es la mente que tiene que ser transformada. Och det är det förståndet som måste förvandlas.
Porque la boca habla de lo que hay en el corazón de la persona. För munnen talar om det som finns i personens hjärta. Porque podemos nosotros engañar a muchas personas, Vi kan lura många personer. pero hay alguien que no podemos engañar, Men det finns en som vi inte kan lura. al que ve el corazón. Det är den som ser hjärtan. Y ese corazón dice que el corazón muchas veces no es recto. Och ibland så är inte många hjärtan rättfärdiga. Y entonces el corazón habla Så hjärtat y talar. sale por su boca Och det kommer ut i ens mun. lo que realmente hay allí. Och det som verkligen finns i ens hjärta. Muchas veces insultamos, Många gånger så säger vi fel. muchas veces maldecimos, Många gånger så förbannar vi. ¿cierto? Eller hur? Sale en un momento, sale lo que realmente hay allí. Under en viss stund så får man ut allt det som finns i ens hjärta. Por eso que es importante creer con el corazón. Det är därför det är så viktigt att tro med hjärtat. Cuando nosotros creemos con el corazón que Dios le levantó a Jesucristo de los muertos, När vi tror med våra hjärtan att Jesus Kristus vart uppstånden från de döda, dice la palabra que serás entonces salvo. då säger ordet att du kommer bli frälst. Amén. Dice porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. För med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. En el corazón hay justicia o injusticia. Det finns rättfärdighet eller orättfärdighet i hjärtat. Y cuando yo pido con el corazón, Och när jag ber med hjärtat, cuando yo pido con justicia, när jag ber med rättfärdighet, cuando yo envuelvo todo mi ser en una petición, när jag ger allt mitt jag i en bön, cuando yo clamo con todo mi corazón, när jag klamrar mig fast utav hela mitt hjärta, cuando yo clamo con todas mis fuerzas, utav hela min kraft, styrka, con todos mis sentimientos, alla dessa känslor, algo sucede, så är det något som sker. algo sucede, Något sker. algo se rompe allí. Något bryts där. ¿Cuánto aquí han pedido, han clamado a Dios por algo? Hur många här har bett och ropat till Herren över något? Pero clamado a Dios por algo. No estoy diciendo esa petición, gracias Señor por este alimento, no. Men verkligen ropa till Herren, inte bara den här bönen, tack Herren för den mat. Estoy hablando con una petición que sale y nace del corazón. Men jag talar om en bön som föds, som är i ens hjärta. Yo recuerdo que en una oportunidad oré por un muchacho joven Jag minns att jag under ett tillfälle bad för en ung man que sufría de epilepsia. som led av epilepsi. Los doctores le habían prohibido a él salir de Estocolmo. Läkaren hade förbjudit honom att gå ifrån Stockholm. Él no podía viajar en avión. Han kunde inte resa med flygplan. No podía viajar distancias largas. Han kunde inte resa långa avstånd. Estaba preso en Estocolmo Han var fången här i Stockholm por una enfermedad, på grund av en sjukdom. por causa de una enfermedad diabólica y satánica. På grund av ett sataniskt och diabolisk sjukdom. Pero en un momento estaba yo enseñando Men under en stund så undervisade jag. y comienza este niño, este joven a manifestarse. Och den här ungdomen, den här mannen började visa sig. Y yo lo tomo a este joven. Jag tar tag i den här ungdomen. Dejo de hacer lo que estaba haciendo Jag slutar upp och göra det jag gjorde. y voy a una pieza continua, Och jag går al lado de donde yo till estaba enseñando. ett annat rum. Mientras från där tanto jag se quedó la alabanza allí tocando. Medan lovsångsgruppen stannade kvar och sjöng. Y entré a esa pieza Och jag klev in i det här rummet con un corazón dispuesto, med ett hjärta som var villig. con un corazón totalmente entregado a Dios, Med ett hjärta som var helt givet till Herren. con un corazón en justicia, Med ett hjärta som var i rättfärdighet. sabiendo que de ese lugar Jag visste att från den platsen yo iba a salir con una victoria. så skulle jag gå ur med en seger. Eso es fe. Och det här är tro. Y así fue. Och det vart så. Se intercedió por él. Man bad för honom. Y sabe que ese muchacho fue completamente sano. Och han vart fullständigt helad. Completamente sano. Helt fullständigt helad. Para la gloria de Dios. Till Guds ära.
Pero yo quiero decirse que Dios le agrada un corazón. Men jag vill säga att Gud glädjer sig i ett hjärta. Un corazón real, un corazón justo, un corazón que busque adorarlo a Él. Ett verkligt, ett rättfärdigt hjärta som söker honom. Y por eso decía yo que la importancia Och därför sa jag att betydelsen de que con el corazón debemos creer para justicia. Betydelsen av att man ska kunna tro med sitt hjärta för rättfärdighet. Aleluya. Halleluja. Dice versículo 11, pues la Escritura dice, todo aquel que en Él creyere no será avergonzado. Skriften säger, ingen som tror på honom ska stå där med skam. Si usted ha creído de todo corazón, Om du har trott utav hela ditt hjärta, usted no va a ser avergonzado ni aquí så ska du inte stå där med skam, varken här ni delante de la presencia de Dios. eller inför Guds närvaro. Porque la palabra de Dios así lo dice, För Guds ord säger det så. que todo aquel que en Él creyere Att alla som tror på honom no será avergonzado. inte ska stå där med skam. Gloria a Dios por eso. Prisa Herren för det här. Así que qué importante Så se vad viktigt para poder entrar en este tema för att kunna kliva in i det här temat. es que si confesares, Om du bekänner, la confesión es importante. bekännelsen är viktig. El gran error de la iglesia Det stora felet som en församling kan göra de este tiempo från den här tidens församling, es no confesar adecuadamente, att inte bekänna på rätt correctamente. sätt. Porque si confesamos con nuestros labios För om vi bekänner med vår mun, solamente palabras sin sentido, bara ord utan några känslor, nada va a suceder. så kommer det inte ske något. Pero si mi corazón Men om mitt hjärta se une a mi boca, enas med munnen, algo va a suceder. så kommer någonting att ske. Algo va a suceder. Någonting kommer Y ske. entonces por eso, sin confesión, Så utan bekännelse no hay perdón de pecado. så finns inte den här förlåtelsen av synder. No es argumentar. Det är inte något i ens huvud. Usted lo tiene que decir. Utan du måste säga det. Usted lo tiene que decir a Dios. Du måste säga till Gud. Tiene que confesar. Du måste kunna bekänna det. Dice que el que confiesa Det är den som bekänner det será libre. ska kunna bli frälst. Dice que el que confiesa Den som sus bekänner pecados, sina synder, sus pecados serán så perdonados. ska dina synder bli förlåtna. Pero hay que confesarlo. Men du måste kunna bekänna dem. Pero no solamente confesarlo de boca, sino que confesarlo del corazón. Men inte bara säga det med munnen, utan även säga det helhjärtat. Entonces cuando tú confiesas del corazón Så när du bekänner med ditt hjärta y lo dices con tu boca, och du säger det med din mun, que tú te arrepientes de tus pecados, du ångrar över dina synder, esos pecados verdaderamente så kommer dessa synder son perdonados. och verkligen bli förlåtna. El gran problema Det stora problemet es cuando nosotros no creemos en Dios är när vi inte tror på Gud y oramos, och så ber vi, o cuando dudamos. eller när vi tvekar. ¿Cómo podemos orar dudando? Hur ska vi kunna be tvekandes? Pero hay muchos cristianos que sí lo hacen. Men det finns många kristna som gör det här. Dudan, pero igual oran. Att de tvekar, men de ber ändå. Y a veces son solamente palabras. Och ibland är det bara ord. No es el corazón que está envuelto en esta oración. Då är inte hjärtat med i den här bönen. Y sabe, no sucede nada. Dígale al que está a su lado. ¿Sabe qué? No sucede nada. Och så säg till den som är bredvid dig, inget sker då. Así que sin confesión no hay perdón de pecados. Så utan bekännelse så finns det ingen förlåtelse av synd. Y pecado, bueno, todos sabemos lo que es pecar, Och alla vet vi väl vad det innebär att synda. quebrantar la ley de Dios, Att bryta det här Guds lag. errar el blanco. Errar el blanco. Cuando uno tira algo y hierra ahí. När man kastar iväg något och missar målet. Dice es falta, culpa, En skuld, mancha, fläck,
una infracción En överträdelse. perversidad, Perversitet. flaqueza, etc. Man misslyckas och så vidare. Entonces, todo lo que significa el pecado, Alltså det synden innebär. diga, todo lo que significa el pecado, Allt det som är synd se va a ir fuera kommer försvinna cuando yo ore de corazón när jag ber helhjärtat y confiese con la boca och bekänner med min mun todos estos pecados alla dessa synder y decirle a Dios, Dios, yo he pecado contra el cielo y contra ti. och säga Gud, jag har syndat mot himlen och mot dig. Sin confesión de pecado, Utan den här bekännelsen av synden no hay perdón de pecados. så finns det ingen förlåtelse av synd. Lo vuelvo a decir, sin perdón de pecado, sin confesión, Jag säger det på nytt. Utan no hay perdón de pecados. utan bekännelse så finns det ingen förlåtelse av synd. Pero ¿cómo si Jesucristo murió en la cruz? Sí, murió en la cruz. Men hur kommer det sig när Jesus Kristus stod i korset? Jo, han dog i korset. Pero la palabra dice Men ordet säger, que para apropiarnos de esa promesa de Jesucristo, för att kunna ta oss av det här löftet från Gud, yo necesito confesar. så måste jag bekänna. Y por eso es que confesamos delante de Dios. Och det är därför vi bekänner inför Herren. Entonces los pecados, Så synderna, ¿cómo van a ser borrados, sacados de nuestra vida? ska de kunna bli suddade, Es förda cuando bort från våra liv. confesamos con el corazón Det kommer ske när vi bekänner med våra y nos hjärtan. conectamos con la boca Och det går ihop med våra munnar. para declarar nuestro pecado. För att kunna deklarera vår synd. Tampoco sin confesión Utan den här bekännelsen no hay perdón de las transgresiones. så finns det ingen förlåtelse för våra överträdelser. Las transgresiones son Och det är infracciones también, överträdelser, violación, våld, desobediencia, olydnad, atentado, ett attentat, delito, crimen, kriminalitet, desobediencia, en olydnad, violación, vulneración, etc. våld och så vidare. Injusticia, tiene que ver con la injusticia. Men det har att göra med orättfärdighet. Dice la palabra que sin confesión Ordet säger att utan bekännelse no hay perdón de las transgresiones. så finns det ingen förlåtelse för våra överträdelser. Fíjese que hace diferencia. Och det är en skillnad. Pecado, En synd, transgresiones överträdelser, son cosas diferentes. två helt olika saker. Pero para cada una de ellas yo necesito confesar. Men för var och en av de sakerna så börja bekänna. Y hay una tercera cosa, Och det är även en tredje sak. que sin confesión Att utan bekännelse no hay perdón de las transgresiones. så finns det ingen förlåtelse för våra överträdelser. Allí está la maldad, Där är ondskan, desobediencia, det är olydnad, rebeldía, vår rebelliska, injusticia, det orättfärdiga, perversidad, perversitet etcétera, etcétera. och så vidare. La iniquidad Överträdelsen no puede ser quitada kan inte försvinna si es que yo no confieso om jag inte bekänner mi iniquidad min de överträdelse todo corazón. helhjärtat. Y la iniquidad Och den här överträdelsen es algo que con el pecado hace diferencia. är något som tillsammans med synden gör en skillnad. El pecado son los frutos del árbol. Synden är frukten från träden. Usted seguramente conoce los frutos del pecado. Du känner säkert till frukten, syndens frukt. Pero la iniquidad es la raíz del pecado. Men överträdelsen, det är roten till synden. Y entonces es una gran diferencia. Och det är en stor skillnad. Porque la iniquidad För tiene derechos sobre tu vida. överträdelserna har
rättigheter över ditt liv por generaciones. i generationer. Así que la iniquidad Så överträdelserna es el tronco, es la raíz roten de la mentira, över lögnen, de la lujuria, över och lusten, soberbia, övermod. y la iniquidad va de generación en generación. Och det här går i generation till generation. Entonces, ¿por qué hay familias, aún cristianas, Varför finns familjer som är kristna que sufren situaciones repetitivas? som lider i olika situationer upprepade gånger? Como por ejemplo enfermedades. Ta till exempel sjukdomar. Toda una familia sufre el mismo tipo de enfermedades. En familj kan lida utav samma typ av sjukdom. Enfermedades físicas, espirituales o almáticas. Fysiska eller andliga. A veces hay familias que tienen problemas mentales. Det finns även familjer som kan ha mentala problem. Que varios hijos han venido con problemas mentales. Där många av deras barn har mentala problem. O con problemas de vista, o con problemas de dentadura, o de problemas al oído. Eller problem med tänderna, med öron, syn. Usted seguramente ha escuchado algo de esto. Du har säkert hört kring det här. Usted ha conocido familias que han sufrido acerca de todas estas situaciones. Du kanske har känt av familjer som har lidit utav de här olika situationerna. Familias que sufren accidentes de continuo. Familjer som går igenom olika olyckor upprepade gånger. Familias que sufren de libertad. Familjer som sufren de privación de la libertad. Som lider utav att inte ha den här friheten. Familias que están envueltas en la violencia. Familjer som är involverade i våld. En la delincuencia. I kriminalitet. En separaciones familiares. I olika separationer inom familjen. ¿Usted ha visto esos casos? Har ni sett de här fallen? ¿Usted ha visto familias que sufren de pobreza extrema? Har ni sett familjer som lider utav fattigdom? Familias que sufren de falta de perdón. Familjer som saknar den här förlåtelsen. Donde hay falsa adoración. Där det finns falsk tillbedjan. Donde hay terquedad. Där det är trögt. ¿Usted ha conocido esa familia donde hay orgullo? Känner ni till de här familjerna det finns högmod? Y que todos son orgullosos allí. Att alla är alldeles högmodiga där. Familias donde ha reinado la rebeldía. Där det rebelliska, familjer där det rebelliska har vunnit. ¿Cierto? Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, dicen algunos por allí. Jag är rebellisk för att världen har gjort mig så. Y algunos ya conocen la canción, así que no la voy a cantar. Några känner till den sången kanske, men jag tänker inte sjunga den. La injusticia. Orättfärdigheten. Familias donde hay injusticia. Familjer där det finns orättfärdighet. Seguramente usted está pensando en su familia. Du kanske tänker på din familj. Porque yo también estoy pensando en la mía. För jag tänker ju på min. Y muchas de las cosas que he nombrado sí habían en mi familia también. Och många av de sakerna som jag har nämnt fanns i min familj. Adicciones. Beroende. Prácticas de ocultismo. Att man praktiserar häxeri. Brujería, magia. Trolldom. Espiritismo, vudú. Voodoo, andligt. Satanismo. Satanism. Estar envuelto en organizaciones secretas. I olika hemliga organisationer. Y contra Dios y su palabra. Som var mot Gud och hans ord. Yo no sé de qué adolecía su familia o qué tenía su familia. Jag vet inte vad din familj är idag eller vad de har.
Pero lo que sí yo puedo ver a través de todo esto Men det jag kan se genom allt det här es cómo el enemigo ha ido destruyendo generación tras generación. men det jag har kunnat se hur fienden förgör generation efter generation. ¿Y sabe por qué? Och vet du varför? Porque quizás nunca habíamos escuchado. För att vi kanske aldrig hade hört. Quizás nadie nos habló de esta iniquidad, de este pecado diferente. Ingen talade till oss om den här annorlunda synden. De un pecado que sigue, que busca, que tiene vida. Om en synd som fortsätter, som söker, som har liv. Como quien dice, Som att säga el espíritu familiar. det andliga i familjen. Es como que cada familia tuviera un espíritu Det är som om varje familj hade en ande que los gobierna. som regerade över. ¿Se va identificando? Börjar du identifiera dig? ¿Va identificando su familia? Börjar du identifiera din familj? ¿Va identificando ese espíritu familiar? Börjar du identifiera den här anden i den här familjen? Familias donde no hay amor. Familjer där kärlek inte finns. Familias donde hay odio, donde hay rencor. Familjer där det är hat. Familias donde hay alcoholismo. Familjer där det förekommer alkoholism. Donde ese espíritu Där den här anden tiene autoridad para entrar por las puertas de esa familia. har auktoriteten för att kliva in i den här familjens dörrar. Por eso le decía que es un tema complicado. Det är därför jag sa att det har varit ett väldigt komplicerat tema. Porque quizás muchos teólogos dirían, es que no puede ser. Många teologer kanske säger att men det här kan inte vara så. Me dirían, no puede ser, Det kan inte vara så. porque Jesucristo ya hizo su trabajo. För att Jesus Kristus har redan gjort sitt jobb. Y sí, Él ya lo hizo. Och ja, han har gjort det. Y porque Él lo hizo, Och för att han gjorde det es que hoy yo puedo reclamar mi libertad. så kan jag nu ta till mig min frihet. Pero para reclamar mi libertad, Men för att kunna ta till mig min frihet, tal como para ser salvo, som för att kunna vara frälst, ¿qué es lo que yo tengo que hacer? vad är det jag måste göra? Que usted está aprendiendo ahora, Som du nu håller på att lära dig. confesar. Bekänna. Pero no solamente confesar de labios, sino que confesar con el corazón. Men inte bara bekänna med våra läppar utan även helhjärtat. Porque dice la palabra que un corazón humilde, Él no lo desecha. För att han förkastar ingen ödmjukt Que un hjärta. corazón humilde, Él está atento su oído para oír. Utan han hör till ett ödmjukt Gloria a hjärta. Dios. Y cuando nosotros entendemos esto, Och när vi börjar förstå det här, entonces yo puedo decir, hay victoria en el nombre de Jesucristo. då kan jag säga att det finns seger i Jesu Kristus. El enemigo está calladito. El enemigo estaba calladito Fienden är han tyst. y no quería que se hablara de este tema. Fienden är tyst och han ville inte att vi skulle tala kring det här temat. Porque es lo último que le queda. För det här är det sista som han har kvar. Y así hay gente muy estudiosa de la palabra. Och det finns folk som har läst på ganska bra om Bibeln. Y me podría decir, no es posible, pastor. Och så kan jag säga, men det är inte möjligt, pastorn. Y yo tendría que decirle, Espíritu Santo, ayúdame porque no hay yo que decirle a este hombre. Och jag skulle bli tvungen att säga, heliga ande, hjälp mig, för jag vet inte vad jag ska säga till den här personen. ¿Y cuántos saben que cuando el Espíritu Santo está en uno, Och hur många vet att när den heliga anden är i no en, hay argumento humano que pueda mantener una mentira? så finns det ingen mänskliga argument som kan hålla upp en lögn. Le diría en su cara, Jag skulle säga upp i ansiktet på en. a causa de un hombre, På grund av en människa, Adán, Adam, es que yo era culpable. så var jag skyldig. O sea, me alcanzó su iniquidad. Hans överträdelse nådde mig. Sí, me alcanzó. Ja, det gjorde det. A causa de Adán es que somos pecadores. På grund av Adam så var vi syndare. Sin Cristo estábamos condenados a perdición eterna. Vi var dömda utan Kristus till evigt. ¿Cuál es el poder que se movía en ese pecado de Adán?
Vad var den kraften som rörde sig i den här Adams synd? Es que él se adueñó de Adán. Él se adueñó de Adán. Synden gjorde sig en ägare i Adam. Y desde ese momento, todos los que nacían siendo hijos de Adán eran esclavos del pecado hasta el día de hoy. Och från den stunden så alla som föddes ur Adam var fångna i slaveriet ända fram tills nu. Wow. Esto debiera escucharse en todo el mundo, yo creo, esta prédica. Hela världen bör lyssna till den här predikan. Pero usted está aquí y hoy día usted va a escuchar y usted va a poder tomarse de la gloriosa palabra de Dios. Men nu är du här och du ska kunna ta det här underbara ordet Y från hacer Herren. suyas las promesas que durante tantos años se le han escapado de su mano. Och göra alla de här löftena dina som under alla år har slingrat ur dina händer. Fíjese que el rey David, David, konungen. antes de entrar allí, ¿no? Antes de entrar con el rey David, Innan vi kliver in och talar om han, kungen, David. este pecado que pasa de generación en generación Den här synden som går från generation till generation y que viene a través de lo que nuestros tatarabuelos hicieron, och som kommer från det våra förföräldrar nuestros gjorde, abuelos hicieron, som våra föräldrar nuestros padres hicieron gjorde, våra föräldrar, y nosotros hemos hecho. och som vi har gjort. Quizás tú pienses Du kanske tänker de que este pecado se va a cortar contigo. att den här synden bryts med dig. Si tú no hubieses escuchado esta prédica, Om du inte hade lyssnat till den här predikan quizás este pecado seguiría så skulle den här synden nog fortsätta hasta la próxima generación. till nästa generation. ¿Y sabes por qué? Och vet du varför? Porque tú no hubieses confesado el pecado de iniquidad. För att du inte skulle ha bekänt den här överträdelsen. Hemos confesado todo lo demás, Vi har ju bekänt allt det andra, pero no hemos confesado ese pecado. men inte just den synden. No nos hemos puesto a cuenta con Dios. Vi har inte gjort upp med Por Herren. eso que el enemigo se ríe de muchas cosas que hacemos. Och det är därför fienden skrattar över många saker som vi gör. Pero hoy se le está cayendo la cara. Men för honom faller det. Fíjese que el rey David Kung David habla de este pecado que le seguía a él. talar om den här synden som förföljde honom. En el Salmo 51, I psalm 51, versículo 1 al 14, 1-14. es un salmo de enseñanza, hermanos. Det är en psalm för lärdom. No es para cantarlo. Det är inte för att sjunga. Muchos de los salmos son para cantarlos. Många av psalmerna här är för att Este sjunga. salmo especialmente es para enseñarle a la iglesia lo que el rey David había vivido. Men den här psalmen är för att visa församlingen det kung David levde, gick igenom. Lo puede comenzar leyendo en sueco, hermana. Del 1 al 14. För sångmästaren, en psalm av David, när profeten Natan kom till honom sedan han hade gått in i Betseba. Gud var mig nådig enligt din godhet. Utplåna mina överträdelser enligt din stora barmhärtighet. Två mig ren från min missgärning, rena mig från min synd. Ty jag känner mina överträdelser och min synd är alltid inför mig. Det är mot dig jag har syndat och gjort det som är ont i dina ögon. Du är rättfärdig när du talar, du är ren när du dömer. Se, i synd är jag född och i synd blev jag till i min moders liv. Du vill ju ha sanning i mitt innersta, lär mig då vishet i mitt hjärtas djup. Rena mig med isop så att jag blir ren, två mig så att jag blir vitare än snö. Låt mig få höra fröjd och glädje, låt det ben som du har krossat få jubla. Vänd bort ditt ansikte från mina synder. Utplåna alla mina missgärningar. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Ge mig på nytt en frimodig ande. Förkasta mig inte från ditt ansikte
och tag inte din heliga ande ifrån mig. Låt mig åter få jubla över din frälsning och håll mig uppe med en villig ande. Ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia. Conforme a la multitud de tus piedades, borra mis rebeliones. Lávame más y más de mi maldad y límpiame de mi pecado. Porque yo reconozco mis rebeliones y mi pecado está siempre delante de mí. Contra ti solo he pecado y he hecho lo malo delante de tus ojos, para que seas reconocido justo en tu palabra y tenido por puro en tu juicio. He aquí, en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. ¿Sabe qué? Allí David está reconociendo David känner där, que desde el vientre de su madre él venía con el pecado. känner till att redan i hans moder, när han låg i moderlivet, så Ella var venía han i con la synd. iniquidad. Con la iniquidad Han venía kom ya él. redan med den här överträdelsen. O sea, no es que solamente él se le ocurrió ir y hacer todo lo que hizo. Det var inte bara det att han gjorde allt det han gjorde. ¿Cuántos saben lo que él hizo? Hur många känner till det han gjorde? Es grave lo que él hizo, sí, es muy grave lo que él hizo. Det var något stort, allvarligt det han gjorde. Pero ¿sabe qué? Él aquí da a entender que en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. Men han säger här att i synd vart han till. He aquí tú amas la verdad en lo íntimo, dice, y en lo secreto me has hecho comprender sabiduría. Me ha hecho comprender, tú ahora me has hecho comprender cuál es el problema real. Du har fått mig att se sanningen, vad det verkliga problemet är. Purifícame con hisopo y seré limpio. Lávame y seré más blanco que la nieve. Hazme oír gozo y alegría, y se recrearán los huesos que has abatido. Esconde tu rostro de mis pecados y borra todas mis maldades. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. No me eches de delante de ti y no quites de mí tu santo espíritu. Vuélveme el gozo de tu salvación y espíritu noble me sustente. Entonces enseñaré a los transgresores tus caminos y los pecadores se convertirán a ti. Líbrame de homicidios, oh Dios, Dios de mi salvación. Vuélveme el gozo de tu salvación. Que el Espíritu Santo me sustente, porque entonces yo allí podré hablar acerca y enseñar a los transgresores tu camino. Recién allí voy a poder hablar de tu palabra. Recién allí voy a poder decir que Cristo realmente transforma. Där kommer jag kunna tala om dina ord och verkligen tala om att Kristus verkligen förvandlar, transformerar. Y los pecadores se convertirán a ti, dice la palabra. Och syndarna ska förvandlas i dig. Líbrame de homicidio, oh Dios, Dios de mi salvación. Rädda mig från de blodskulder, Gud. ¿Usted se recuerda lo que él había hecho? Minns ni det han hade gjort? ¿Usted recuerda lo que él hizo? Minns ni det han hade gjort? Él mandó a matar a un hombre, Han al general de su ejército, bad att döda en man. y se quedó con su mujer. Och han var kvar med den här mannens hustru. Dice que en el tiempo que los reyes salían a la guerra, él no salió a la guerra. På den tiden då konungarna gick ut i krig så gjorde inte han det. Él se quedó dejando que el enemigo hiciera como quería hacer. Utan han var kvar där och han lät fienden göra som fienden ville. El enemigo vino sobre él, porque si él hubiese estado en la batalla, hermanos, Han kom över honom, fienden, för om han hade varit i det här kriget, si usted hubiese estado en la batalla, om du hade varit i den här striden, no hubiese sido derrotado. så hade du inte fallit. Hay tiempo de luchar, Det finns tider då du ska hay kämpa, tiempo de enfrentar a ese enemigo, då du ska konfronteras med den här hay fienden, tiempo de enfrentar ese pecado, då du ska konfronteras med den här synden. porque si tú no lo haces, För om du inte gör det, vas a ser derrotado por el pecado. så kommer du besegras utav synden. Y él fue derrotado. Och han besegrades.
hizo un homicidio, Han lät mörda någon. fornicó, adulteró, Han körde otur. mintió, engañó Han ljög. y después quiso como hacer su propia justicia. Och sen så ville han forma sin egen rättfärdighet. Hasta que el profeta Natán Tills profeten Natan le tiene que contar, porque como era el rey no le podían decir nada. var tvungen att berätta för honom. Eftersom han var kung så kunde man inte säga något till Le honom. tiene que contar una historia. Men den här profeten berättade en historia. Y este profeta le dice, Och den här profeten sa, había una oveja det fanns ett får. y vino un hombre y le mató la única oveja que tenían y se la comió. Och när mannen lät döda det här fåret, den enda som han hade, och åt upp det. El rey David dijo, ese hombre es digno de muerte. Och kung David sa då att den här Vayan a mannen är värdig buscarlo döden. inmediatamente. Låt söka upp honom på en gång. Y el profeta no se movía de él. Och profeten rörde sig inte ur fläcken. Vayan a buscarlo, dije. Gå och sök upp den här mannen, sa David. Y el profeta no se movía. Men profeten rörde sig inte. Ese hombre eres tú, rey. Den mannen, det är du, kungen. Yo, Jag? si yo jamás he pecado. Jag har ju inte syndat. Yo, el rey. Jag, kungen. Y ese pecado Och den synden tuvo una consecuencia. förde med sig en konsekvens. De ese pecado nació un niño. Ur den synden så föddes ett barn. Y ese niño murió. Él se puso a ayunar. Och det barnet dog. Han fastade. Mire, usted puede ayunar, Du kan fasta. pero no va a cambiar la decisión de Dios. Men Guds beslut kommer inte ändras för det. Porque hay pecado que es pecado de iniquidad. För det finns en synd som är en synd för överträdelser. ¿Va notando la diferencia? Börjar du märka skillnaden? El pecado de la familia Synden i en familj tenía autoridad sobre él, hade auktoritet över honom. porque él nunca lo había sacado de su vida. För han hade inte tagit bort det ur hans liv. Y si usted ve el resultado de los hijos de él, Och om du ser resultaten från hans barn es horrible, så är det hemskt. porque se volvió a repetir todo. För att allting upprepade sig. Este hombre no pudo, no supo cómo frenar este Nej. pecado de iniquidad. Den här mannen visste inte hur han skulle få stopp på den här synden. Un tema difícil. Ett väldigt svårt tema. La gran bendición de poder recibir el perdón de Dios. Den stora välsignelsen utav att kunna ta emot Guds förlåtelse. El Salmo 32, versículo 1 al 5. Psalm 32. Vemos al rey David allí una vez más Där ser vi kung David än en gång. dando una enseñanza Och han lär oss något que tenía que ver justamente con este pecado. som hade just med den här synden att göra. Desde el versículo 1 al 5 Från vers 1 till 5 vamos a leer. ska vi läsa. No quiero ir muy rápido porque quiero que usted aprenda bien esto. Jag vill inte gå för fort fram för att jag vill att ni ska lära utav det här. Y yo creo que voy a tener que hacer una serie de enseñanza en cuanto a esto porque esto es muy amplio. Och jag tror att det kommer komma, eller att jag ska göra fler, som en serie utav lärdom, för det här är väldigt stort. Y creo que Dios así lo quiere, Och jag tror att Gud vill ha det så. que de toda esta congregación, Av att den här församlingen, todo pecado de iniquidad att all synd som är av överträdelser sea perdonado. ska kunna bli förlåtna.
Amén. Salmo 32, versículo del 1 al 5. Psalm 32 från 1 till 5. En lärosalm av David. Salig är den som fått sina överträdelser förlåten, sin synd övertäckt. Salig är den människa som Herren ej tillräknar synd och som i sin ande är utan svek. Så länge jag teg förvittnade mina ben vid min ständiga klagan. Dag och natt var din hand tung över mig. Min livskraft försvann som av sommarhetta. Då uppenbarade jag min synd för dig. Jag dolde inte min missgärning. Jag sade, jag vill bekänna mina överträdelser för Herren. Då förlät du mig min syndaskuld. Veíamos entonces que cuando el profeta le dice, tú eres ese hombre, När profeten säger att du är den mannen y él comienza a vestirse de cilicio, comienza a ayunar, och han börjar att fasta. no sé cuánto tiempo estuvo en eso, Jag vet inte hur lång tid han var i det här. hasta que la petición era por ese niño. Och hans bön var för den här pojken, den här barnet. Y Dios le dice a él que ese niño iba a morir. Och Gud säger till honom att den här barnet skulle dö. Pero que él iba a quedar vivo. Men att han skulle leva. ¡Qué tremendo! Se vad stort. Cuando le van a avisar que ese niño había muerto, När de ska säga till kungen då att barnet hade dött, él deja el ayuno, så skippar han fastan, eller går han ifrån fastan. deja todo. Han lämnar allt. Pero ¿sabe qué? Él no muere. Men han dör inte. Dios le perdonó su vida. Gud förlät honom hans liv, Pero no su pecado. men inte hans synd. Esto es más fuerte de lo que nosotros pensamos. Det här är något starkare än vi tror. Por eso le digo que creo que muchas personas no llegaron hoy a la congregación por el tema que se iba a tocar. Och jag tror att många kanske inte hade kommit hit på grund No av det porque ellos temat. supieran, porque nadie sabía de este tema, Ingen visste om att vi skulle ta upp det här temat. sino porque hay alguien que no quiere que escuche esta palabra. Men det finns någon som inte vill att du lyssnar till det här ordet. Salmo 32, 1:5 entonces dice, bienaventurado aquel cuya transgresión ha sido perdonada, las transgresiones, y cubierto su pecado, o sea, las transgresiones perdonadas y el pecado cubierto. Bienaventurado el hombre a quien Jehová no culpa de iniquidad. Son tres cosas diferentes: pecado, transgresión, iniquidad. Det är tre olika saker. Synden, överträdelsen och missgärningar. Dice, y en cuyo espíritu, porque la iniquidad está en el espíritu, I överträdelsen så är den här anden. y en cuyo espíritu no hay engaño. O sea que hay espíritu en la persona que puede tenerlo en engaño. Så det finns en ande i den personen som kan ha en lögn. Mientras callé, se envejecieron mis huesos. Mientras yo no confieso, yo me voy a ir muriendo en vida. Så länge inte jag bekänner så kommer jag att dö levande. ¿Usted ha visto esas personas que comienzan a consumirse, Har ni sett de här personerna som börjar a secarse? förvittna, som tinar bort? Eso es lo que está diciendo aquí Det är vad El han rey- ska säga här, kungen, David. kung David. Mientras callé, se envejecieron mis huesos. O sea, ¿qué tengo que hacer yo para cambiar la situación? Vad är det jag ska göra för att förändra den här situationen? ¿Qué tengo que hacer yo para cambiar esta situación de maldición? Vad är det jag måste göra för att förändra den här förbannelsen? ¿Solamente confesar? Bara att bekänna. Con el corazón. Bekänna Y med aquí de lo hjärtat. profundo, porque hay algo que sacar del espíritu. Bekänna utav djupet.
hay algo que no tiene que ver con carne y sangre. Det är något som inte har med blod och kött att göra. Ese espíritu que ha reinado en la familia durante tantos años Den anden som har regerat över familjen under så många år, tiene que irse. det måste försvinna. Y para irse Och för att det ska försvinna tiene que ser algo especial. så måste det ske något speciellt. ¿Por qué? Och varför? Porque toda la familia tiene que ponerse de acuerdo. För att hela familjen måste komma överens. Porque ese espíritu va a salir de un lugar y se va a meter en el otro, de la misma familia. För den anden kommer kliva ur en person och in i en annan inom samma familj. En toda mi vida pastoral Under hela mitt liv som pastor es muy extraño så är det väldigt konstigt que un espíritu se meta en otra persona att en ande kliver in i en annan person si es que no tiene el mismo pecado. om den inte har samma synd. Si tiene el mismo pecado Om de har samma synd y están unidos por alguna razón, och de är enade av en orsak, ese espíritu sí se puede meter en otra persona. så kan den anden kliva in i den andra personen. Eso lo he visto 2 veces en casi 20 años. 2 gånger har jag sett det under ungefär 20 år. Este espíritu Den här anden se va a pasar de una persona dentro de la familia går från en person i familjen a la otra persona till nästa dentro de la familia. inom familjen. De los padres a los hijos, Från föräldrarna till barnen. de los abuelos a los padres. Från mor och farföräldrarna till ¿Va barn. entendiendo? Börjar ¿Va ni förstå? entendiendo? Por eso que es difícil echarlo. Och därför är det svårt att föra ut. Hasta que nosotros no nos tomamos del Señor Det är inte förrän vi tar tag oss utav Herren y hacemos las cosas bien. och gör sakerna rätt. Dice, bienaventurado el hombre a quien Jehová no culpa de iniquidad, versículo 2, y en cuyo espíritu no hay engaño. Salig är den människa som Herren ej tillräknar synd och som i sin ande är utan svek. Mientras callé se envejecieron mis huesos, Så länge jag teg förvittnar mina ben en mi gemir todo el día, vid min ständiga klagan. porque de día y de noche se agravó sobre mí tu mano. Dag och natt var din hand tung över De mig. día y de noche no podía descansar. Dag och natt kunde jag inte vila. Se volvió mi verdor en sequedad de verano, Min livskraft försvann som av sommarhetta. pero mi pecado te declaré Då uppenbarade jag min synd y för no dig. encubrí mi iniquidad. Jag dolde inte mina missgärningar. ¿Se da cuenta? Tuvo que confesar él Han var tvungen att bekänna su pecado y su iniquidad. sin synd och sina missgärningar. Dije, confesaré mis transgresiones a Jehová Bekänner mina överträdelser. y tú perdonaste la maldad, la iniquidad de mi pecado. Och du förlät min syndaskuld. Qué interesante. Se vad intressant. Solamente Dios nos puede ayudar. Bara Gud kan hjälpa oss. Y yo recuerdo que el domingo pasado Och jag minns att förra söndagen hubo un agradecimiento de parte de nuestra hermana Pilar. så förde vår syster Pilar ett tacksägelse. Y mientras ella estaba contando ese testimonio, Och medan hon berättade om sitt vittnesbörd yo me recordé de ese momento. så minns jag den stunden. Y en ese momento Och i den stunden se pidió perdón. så bad man om förlåtelse. Se pidió perdón a Dios Man bad om förlåtelse till, por la till familia Gud de mi hermana. för min systers familj. Ella pidió perdón a Dios. Hon bad Gud om förlåtelse. Pidió perdón por ella. Bad förlåtelse för dem. Y Dios hizo un milagro en su vida. Och Gud gjorde ett under i hennes liv. Y las cosas han cambiado. Och sakerna förändrades. Las cosas han cambiado. Sakerna förändrades. Toda la familia Hela familjen. está siendo bendecida. Hela familjen har varit välsignad. Uno tras uno. En efter en. Uno tras uno. En efter en.
Cosas que parecían imposibles. Det som för en var omöjligt. Cosas que quizás ya estábamos agotados, cansados. Saker som vi var trötta över. Dios lo ha hecho posible. Har Gud gjort möjligt. Dios perdonó la iniquidad de su pueblo. Gud förlät överträdelser, hans folks överträdelser. Y eso me hacía recordar. Och det här började jag komma ihåg. Yo tenía una prédica para hoy, Jag hade en predikan som var klar för idag. que ya tenía muy preparada, Jag hade det förberett. pero hoy tenía que compartir esta palabra. Men idag delade jag med det här ordet. Porque para poder ver la gloria de Dios, För att kunna se Guds härlighet no tiene que haber iniquidad en su pueblo. så ska det inte finnas några överträdelser bland hans folk. ¿Cuántos quieren ver la gloria de Dios? Hur många vill se Guds härlighet? No tiene que haber iniquidad en nuestro pueblo. Det ska inte finnas några överträdelser bland vårt folk. Quiero terminar con el próximo versículo Jag vill avsluta med nästa vers y dejarlo para la próxima semana, och lämna kvar det till la nästa segunda gång, parte, till del 2. que me parece que muchos están muy interesados y están pensando. En Éxodo 34, versículo 6 al 10, I andra Moseboken 36, 34. Nej, förlåt. I andra Moseboken 34. si nos metemos allí al principio de la palabra, allí en Éxodo, en el versículo 24, versículo 5 al 10, no, 6 al 10, perdón, dice: y pasando Jehová por delante de él, proclamó Jehová, Jehová, fuerte, misericordioso y piadoso, tardo para la ira y grande en misericordia y verdad, que guarda misericordia a millares, que perdona la iniquidad, la rebelión y el pecado, y que de ningún modo tendrá por inocente al malvado, que visita la iniquidad de los padres sobre los hijos y sobre los hijos de los hijos hasta la tercera y cuarta generación. Entonces Moisés, apresurándose, bajó la cabeza hacia el suelo y adoró. Dijo: si ahora, Señor, he hallado gracia en tus ojos, vaya ahora el Señor en medio de nosotros, porque en su pueblo es un pueblo de dura cerviz, y perdona nuestra iniquidad y nuestro pecado, y tómanos por tu heredad. Espera un poquitito. Allí vemos cómo Moisés declara algo también que es para nosotros. Här ser vi hur Mose deklarerar något som är för oss. Él dice: Señor, acompáñanos. Han säger: Herre, var med oss. Este es un pueblo porfiado. Det här är ett olydigt folk. Nosotros seremos un pueblo porfiado también. Vi kanske också är ett olydigt folk. Y él le dice: perdona nuestra iniquidad y nuestro pecado, Förlåt oss våra synd och skuld y tómanos por heredad. och gör oss till din arvedel. Tiene que salir todo eso Allt det här måste gå bort para ser herederos. för att vi ska kunna ärva. Para nosotros es lo mismo. Tiene que salir todo eso Och för oss är det detsamma. Allt det här måste bort para recibir la herencia. för att kunna ta emot arvet. Amén. Es algo que nos agobia. ¿Ya lo puede leer, hermana? Sí, del 6 hasta el 9. Och Herren gick förbi honom där han stod och ropade: Herre, Herre, en Gud barmhärtig och nådig, sen till vrede och stor i nåd och sanning, som bevarar nåd mot tusen och förlåter överträdelser, synd och skuld, men som inte låter någon bli ostraffad, utan låter straffet för förfädernas missgärningar drabba barnen och barnbarnen. Ja, tredje och fjärde släktled. Då böjde sig Mose hastigt ner mot jorden och tillbad. Han sade: Herre, om jag har funnit nåd för dina ögon,
så må Herren gå mitt ibland oss, fastän det är ett hårdnackat folk, och förlåt oss våra synd och skuld och gör oss till din arvedel. Versículo 10 dice, y él contestó, he aquí yo hago pacto delante de todo tu pueblo, haré maravillas que no han sido hechas en toda la tierra, ni en nación alguna, y verá todo el pueblo en medio del cual estás tú, la obra de Jehová, porque será cosa tremenda la que yo haré contigo. ¿Sabe? Yo creo que la gloria de Dios se va a manifestar de una manera impresionante. Guds härlighet kommer uppenbaras på ett väldigt stort sätt. El día domingo pudimos sentir parte de la gloria de Dios. I söndags kunde vi känna en del utav Gud. Pero hermanos, esto es mucho mayor. Men det här är något mycket större. Porque aquí el Señor För att Herren dice que hará cosa tremenda säger att han kommer göra stora saker en medio de su pueblo. bland sitt folk. Cuando nosotros saquemos När vi för ut la iniquidad alla y överträdelser el pecado de nuestras generaciones. och våra generationers synd. Yo lo invito a ponerse de pie. Jag ber er att ställa er upp. No sé si hay alguien que pueda acompañarnos allí en el piano hoy día.